Hörrni, att läsa, det är det bästa sättet att sätta guldkant på sina sommardagar, ja, oavsett vädret. Eller hur, Daniel och Stina? Ja, absolut. Det är fantastiskt. För nu ska det handla om böcker, och inte vilka böcker som helst, utan böcker man inte kan leva utan. Det finns alltså sådana, Stina? Ja, alltså jag tycker att det där, man kan välja sådana som har varit livsviktiga för en. Men de pratade jag lite grann om förra veckan, så jag har valt att gå in i, för mig, temat vad jag upplever är livsviktigt just nu, om jag måste välja liksom, det som brinner i mig just nu som livsviktigt. Så det har jag gått på lite granna. Jag förstår. Innan vi går in på exakt vilka böcker för dig då, Daniel, det här med liksom böcker man inte kan leva utan. Jag tog det väl konkret, alltså vilka böcker märker jag att jag packar ner först när jag ska flytta. Ungefär så. Och då fick jag syn på två böcker som jag har. De säger någonting konstigt om mig. De kanske inte är de bästa böckerna som skrivits, men de uppenbarligen så säger någonting underligt om mig. Liksom en författare som är liksom, de rättshaveristiska grogghaggornas beskyddare, och en som är liksom omogenhetens prins av rumphumor. Så tänkte jag, jaha, det verkar vara jag då, helt enkelt. Så. Det låter ju som jag också. För det säger ju otroligt mycket om en person när man tittar i bokhyllan hemma hos folk, vad de läser för något. Det kan ju vara rätt avslöjande. Jag vågade faktiskt bli kär i min nuvarande sambo när jag såg hans bokhylla. Jag var lite osäker på vem är det här egentligen. Och så kollade jag snabbt, det där kan funka. Minns du vilken titel som avgjorde? Det var det att jag såg att han hade mycket Slas och Jan Fridegård. Jag tänkte, då är han inte helt körd. Du tänkte, he's a keeper. Så du har rätt. Jag förstår. Vi sätter igång, hörni. Berätta, Sina, vad har du valt för första bok? Ja, alltså jag valde utifrån att jag sitter här i ett slags privilegium att jag får prata om litteratur den här stunden. Och dels böcker som har liksom rört mig mycket på sistone och som jag känner, det här är livsviktigt när jag får prata. Och då, för att det ska bli en tvåstegsraket, så börjar jag, om du tittar hur den här boken ser ut, Elsa Morantes historien, för det är inte bara jag som har läst den utan även barn och så vidare. Och jag sa till Daniel medan vi väntade att jag kan nästan inte hålla den i mina händer utan att börja gråta. Oj. Därför att den här boken berättar historien om små människor, obetydliga människor i botten liksom av de stora världshändelserna i samband med andra världskriget. Och den är så fantastiskt skriven, för vi kommer de här gestalterna väldigt nära. Det är den lille Giuseppe och Giuseppes hund Bella. Och Giuseppe är resultatet av en våldtäkt av en tysk soldat med ja, hans mamma då, och hans storebror som pendlar mellan att vara både fascist och partisan genom den här boken, och mamman då naturligtvis. Det fantastiska med den här boken är att du är med dem så mycket så att det är dofter och du vill rusa in i boken och bara vara med dem. Men så helt plötsligt så zoomar historien ut och så beskriver de världshändelserna utifrån ett politiskt plan. Så helt plötsligt är det också, det här och det här händer i Japan, i USA, i Sovjet. Och liksom det är alltifrån undertecknandet av avtal och alltså kriget som pågår bland makthavarna. Och så zoomar vi tillbaks ner och följer med den här lille Giuseppe när han går på gatorna i Rom och vad han råkar ut för och vad hela den här familjen råkar ut för. Och den får oss att förstå samband mellan det här stora som vi inte tror att vi kan påverka och hur trådarna går ända ner till den lilla människan. Och alltså den påminner om någonting som är livsviktigt. Det är hur det är att vara människa i skuggan av de stora skeendena. Inte minst viktigt att läsa idag kanske, i de här tiderna. Ja, det var därför jag tyckte att den var livsviktig. Och att få lära känna den här Giuseppe. Du glömmer honom aldrig. Jag vill ge den här boken typ i present till alla. För att den har blivit så... De är min familj. Jag fick en till familj. Ja. Jag förstår. Ja. Den här kan man ju inte missa. Nej. Det anses vara... Den sorterar in bland klassikerna. Jag hade inte läst den. Jag läste den för kanske 3 år sedan. Mm. Och ja, jag kan inte förklara. Som sagt, jag börjar att hulka när jag håller den i mina händer. Jag förstår det. Vilket tips. Det blir svårt att kontra nu, Daniel. Ja, jag känner mig väldigt lätt. Vi hade ju olika ingångar. Det är det som är så bra. Ja, jag är mycket lättviktig. Jag har liksom bara tagit helt självupptaget valt. Liksom helt enkelt bara... Har du inte tänkt på världshistorien? Nej, jag har inte tänkt på världshistorien den här gången. Jag tycker, okay. att jag har gjort det tidigare gånger i det här programmet. Jag tog en diktsamling som kom 1999 som heter Mörk materia, som är skriven av författaren, poeten Åseberg.
som var liksom min stora ingång till samtidspoesin, denna som anses hela tiden vara så svår, eller man bråkar jämt och ständigt om att den är otillgänglig och sådär. Och jag växte upp, eller jag läste inte poesin när jag var ung, utan jag gick direkt från Kalle Anka till att försöka läsa samtidspoesi. Och det var lite knepigt att göra det. Jag försökte läsa många diktsamlingar utan att jag liksom begrep det. Och mina kompisar, de begrep allting, tyckte de. De hade kanske vuxit upp med bibliotekarier som föräldrar, vad vet jag. Tills jag mötte den där då plötsligt jag tyckte att jag förstod allting. Nej, men ingen det? Annan. Nej, men det här var 1999, jag kommer inte ens ihåg hur gammal jag var, men det var väl 20-something. Mm. Det är liksom gothaktiga, groteska, dystopiska landskapsdikter. Med lite naturvetenskapligt pervers prägel, om man säger så. En poet som vill pervertera naturvetenskap. Och jag som gillar naturvetenskap, jag förstod ju liksom vad viskösa fingrar och de här kvantfysiska begreppen och såna här saker, vad hon lekte med när hon skrev den här boken. Så språket talade till dig? Ja, precis. Så att i den här konstanta debatten mellan som jag att det är svårt att läsa samtidspoesi, så vill jag liksom mena att det, ingen av de här lägren som gnäller på varandra har riktigt rätt. Det är liksom så att mycket samtidspoesi är inte omedelbart tillgänglig som en del påstår. Utan det krävs lite grann att man... Det är lite grann som yoga. Man kan inte bara sätta sig första gången med benen i kors och tro att man ska levitera efter 5 minuter. Man behöver liksom inte bara kunna massa saker, utan det handlar om att komma in i tillstånd. Öva sig på att vara i det som är liksom den språkliga poesins värld. All poesi handlar ju inte om att man ska skriva dikterna på en gravsten och så ska vara tillgängligt för alla, utan här liksom diktsamlingen var just för mig av någon konstig anledning. Mina hjärnvindlingar visade sig vara ungefär likadana som en konstig poet som heter Åseberg. Men vad fick det dig att känna när det kickade in hos dig? Ja, det var liksom att hon satte ord på landskap som jag... Alltså grävde fram landskap i min fantasi som jag visste att jag hade fast inte hade sett. Mm. Så hon tog det på naturintresset där? Ja, det var exakt så var det nog. Så jag skulle rekommendera många poeter att skriva lite mer om konkreta saker som geologi eller ädelstenar eller hästar och såna saker. För det finns många som kanske är hästintresserade som kanske inte läser poesi i normala fall, men kommer en knäpp hästpoesidiktsamling så kanske man liksom du har upp en point. Så, ja. Åsebergs mörk materia. Kan vi inte heller missa vilka tips ni har? Stina, du har en till bok. Ja, det blir ju liksom... Oj, lite skillnad här. Ja, titta. Mm. Och faktum är att det egentliga innehållet i den här är nog bara 20 sidor. Men med förord och efterord och... vad heter de här... FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna. Så de finns också med. Så blir det omkring 60 sidor så här. Som det ser ut i Europa och världen idag, och med den informationen som vi har från det här, hur sjutton ska vi förhålla oss? Liksom det finns lagar just nu i Spanien som verkligen påverkar yttrandefriheten och demonstrationsrätten och sådär. Och man kan känna när man sätter på tvn att liksom, det är ingen idé. Och då kommer Stefan Hessel och säger, om du säger det är ingen idé, då har du ifrånsagt dig en del av din mänsklighet. Påstår han. Och den här, han var 93 år när han skrev den här, med flera år i motståndsrörelsen och kontraspionage och koncentrationsläger och så småningom diplomat och sen en av dem som var med och skrev de här deklarationerna om mänskliga rättigheter. Och de är ju sprungna direkt ur en situation, liksom en konkret situation. Och den här 93-åringen som dog 2013, han liksom stod ju med rötterna i någonting som liksom doftar verklighet. Mm. Som vi är på väg att glömma, känns det som, när man tittar runt vad som händer. Så han har skrivit en liten text som heter Säg ifrån. Får jag bara läsa avslutet? Absolut. Så att man förstår lite vad det är man får. Så här avslutar han. Hoten finns kvar. Därför kallar vi till fredligt uppror mot massmediesamhället som inte erbjuder ungdomen andra framtidsperspektiv än konsumtion. Förakt för kulturen och för de sämst ställda, allmän minnesförlust och ett system där alla konkurrerar med alla. Till alla unga som skapar 2000-talet säger vi med värme. Att skapa innebär att göra motstånd. Att göra motstånd innebär att skapa. Alltså här får man lite nycklar om hur man kan våga kanske ifrågasätta det som vi tror är sant. Vi luras att titta på ett håll, men det kanske var där problemet fanns. Så om man vill liksom ha lite nycklar från en person
en av de röster som långsamt är på väg att tystna, som verkligen var med och upplevde. Då ska man läsa den. Det är 20 också sidor. På ett helt annat sätt. Ja, ja precis. Jag valde nog en slags livsviktighet utifrån att jag är orolig, helt enkelt. Vi har förstått temat. Ja. Ja, mycket, mycket viktigt. Tack för det. Du hade också en till bok, Daniel. Ja, man kan ju säga från med hjälp av rumphumor också. Ja, det är bra. Det är här... att man säger ifrån. Ja, precis. Att det finns inga motsättningar. Nej, det finns inga motsättningar. Den här boken heter Färdedurk. Ordet Färdedurk vet jag inte riktigt vad det betyder. Det förekommer inte i boken. Överhuvudtaget. Man vet inte, det här är liksom en absurdistisk, lurig lustigkulle kan man säga, som heter Witold Gombrowicz, som skrev boken, blev bannlyst av Nazityskland, den blev bannlyst av kommunistpolen, han fick fly och så vidare. Varför fick han göra det? Jo, för att det är en absurdistisk satirisk skildring av en infernaliska fruktansvärt fadda mogenheten som den här personen vill göra uppbrott mot. Han är en författare som värnar det, liksom i hans fall det pojkaktiga, det är rätten att vara omogen, det infantila, underläget. Och det är en briljant idé. Det börjar med att en författare som har misslyckats med att skriva en bok, eller boken hette Filibor, genomborrad av barnsligheten och sådär saker. Han blev sågad, den är skriven 1937. Och så kommer en professor hem till honom och säger att hans fastrar allihopa menar att han är för omogen, så han måste hamna i skolan igen. Och det är det här klassiska motivet att tänk om jag som vuxen fick hamna i min skola igen. Och jag skulle kunna allt, jag skulle göra allting. Problemet är att han kan ingenting när han kommer tillbaka till skolan. Och han blir hela tiden behandlad på ett infantiliserande sätt. Och då blir han infantil, då blir han liksom barnsligare och barnsligare kan man säga. Samtidigt som den här barnsligheten är ett motstånd från författarens sida mot det insuttna etablissemanget, mot allting liksom det allt för pretentiösa allvaret och så. Och han vill fly från den här skolgården, men han kan inte, för han har en för gossaktig stjärt och han ser rumpor överallt, solen är en rumpa och han försöker, låter som en enda lång dröm. Ja, men det är lite grann som en dröm, men det är fantastiskt roligt skriven och jag bär den med mig liksom av personliga skäl, för att jag liksom just att jag har velat vara liksom jag tycker att det är en förebild i detta så att säga. Samhälle där det så mycket, mycket handlar om hur man säger någonting och med vilket allvar man säger och vilken respekt man uppnår med det. Och alltid ha tått på fötterna. Liksom. Ja, precis. Och då är det här liksom ett motstånd mot det som mot det hyckleriet liksom, på något sätt. Och så det har blivit en bok som jag bär med mig. Och jag läste den igen här om kvällen. Den är faktiskt lika rolig som jag minns den. Men vad har den betytt för dig då, rent konkret? Jo, men den har betytt att jag själv tror jag vill gärna ducka för de här beskrivningarna. Jag själv har velat använda mig av till viss del rätten att förbli omogen när jag skriver och när jag berättar om böcker. Jag vill inte sälla mig till de här... den här jargongen som är ganska framgångsrik med liksom hur man ska det givna sättet att liksom plocka poäng i det här litteraturetablissemanget som jag har hemma och i och sådär. Utan liksom vill hålla det där, göra motstånd genom att vara underläge eller vara fånig. Liksom. För vägen till framgång äger ju ingen egentligen utifrån den sanningen, eller hur? Det blir vägen till en suveränitet för den här gestalten, att han låter sig inte påverka. Sen blir man ju kanske, jag vet inte hur länge man kan vara pojkaktig här i livet. Men hela livet väl? Kanske, jag vet inte. Men jag läste om den i veckan och den håller fortfarande. Och den är jätteroligt skriven. Mm. Man kan inta den positionen. Ja, precis, den hållningen. Man behöver inte, se en pojke när man går upp i spegeln. Jag skulle vilja säga att barnsligheten, det är liksom det här naiva ögat som ser på världen. Det tror jag definitivt. Idag skulle kunna vara en framgångsidé. Exakt, och det kan ju kopplas ihop till... Ja, jag känner att det är hälsos. Olika motstånd. Stor tillgång. Men vilka tips! Fantastiskt! Den där ska jag läsa. Boom. Ja, gör det. Vad finns böckerna rent fysiskt hemma hos er? Liksom, står de i sängen eller finns de i bokhyllan? Alltså, den här eller? Har ju trillat ihop totalt. Ja, jag ser det. Ja, den här har jag läst till och med i badkaret. Ja, såna här älsklingsböcker finns ju överallt. Det är som ungarnas leksaker. Plötsligt så ligger den på golvet och måste plocka upp den. Fast det är man själv som har dragit fram den. Den här känner jag att jag behöver, så för mig blev det nog, för jag tycker att det är svårt att formulera sig. Så kan det vara ibland. För ibland behöver man många ord, ibland behöver man få för att liksom kunna äta upp kakan. Det är som livet i helhet. Ja. Daniel och Stina, tusen tack för att ni kom och tipsade om de här fantastiska böckerna. Hörrni,